Hallå där ute i YouTube. Det är jag som är glad och sur för att jag kan vara glad och sur. Bara visa att, ja, jag fångade en shiny slacking. Och den här slackingen är både legit och inte legit på samma gång. För att den är olegit på det sättet att jag använder en randomizer, vilket gör att alla vilda Pokémon man möter är random. Men den är legit på det sättet att jag inte använt någon kod för att bara få shinies. Så på det sättet är den helt legit, för att jag har inte använt en shiny code. Som ni kan se här, executen som jag möter är inte shiny. Så olegit för att jag använde en randomizer och mötte den i det vilda. Men legit på det sättet att, ja, ni fattar. Hejdå, bye.